dialoger. En dialog är när två eller fler personer pratar med varandra. Här är dialog 1 från tidningen. Vilken fin pojke, är det din? Ja, han heter Ali. Så fin han är. Hur gammal är han? 2 år. Går han på dagis? Nej, jag är hemma med honom. Är du gift? Ja. Vad heter din man? Han heter Samer. Jobbar han? Nej, han studerar på SFI. Här kommer dialog 2. Är det din dotter? Ja. Så fin hon är. Hur gammal är hon? Hon är 3, snart 4 år. Åh, lika gammal som min dotter. Hon är där bakom gungan. Hon i röd jacka. Ja, där, jag ser henne. Vad heter hon? Johanna. Jag har en son också. Han är hemma med sin pappa. Han är 6 år. Åh, så du har 2 barn. Så roligt. Jag är gravid. Så i mars blir jag också 2-barnsmamma. Grattis! Så roligt! Tack! Nej, nu måste vi gå hem. Jag måste laga mat. Oj, ja, klockan är mycket. Vi kanske ses fler gånger. Jag hoppas det. Vi ska hit imorgon igen. Klockan 3 ungefär. Då kommer vi också. Det var så trevligt att prata med dig. Kul! Vi ses imorgon. Vi ses.